Nej, jag har ingen koll. Men jag har nämligen gjort en fotbollslåt. Hej Elin! Hej! Jag ska bara fortsätta. Är det någon här som har popcornfrilla så vågar jag känna dig. Elin, du har lite snutt på fast du kan vara det här. Det är fusk. Så här. Elin. Va? Ingen. Kom inte på någon nu eller hur? Du bara pratar med mig. All right.